Hejsan allihopa, hoppas allting är superduper bra med er. I dagens video så tänkte jag spela in i Get Ready With Me, för det var så himla länge sedan jag gjorde det. Och tänkte att nu har det varit väldigt mycket vloggar, så jag tänker att vi avbryter med någonting och gör en Get Ready With Me. För att jag ska idag spela in lite annat. Jag ska fixa lite samarbeten och lite sånt där. Så att jag tänker att det här är en perfekt video och liksom bryta av lite. Jag tycker helt enkelt att vi sätter igång och jag kommer även ställa, eller jag kommer även svara på lite frågor. För jag har ställt att ni ska ställa frågor på min Instagram som jag kan svara på. Jag tänker att jag kan säga allting jag använder för att det kommer vara väldigt många som frågar. Jag kan även länka, ja men vissa saker ni beskrivningen som jag vet att folk kommer undra över och sånt där. Jag behöver först med en Nivea, det kan man ju köpa lite vad som tar smör in i ansiktet. Vi kan börja med den första frågan som är, hur mår du? Är det bättre med ångesten? Går du fortfarande hos en psykolog? Tack så jättemycket som frågar. Jag går inte hos en psykolog längre. Jag kände att just nu behöver jag det inte. Och ja, man kanske egentligen, alltså jag vet inte, jag går bara inte hos en psykolog längre. Jag tyckte inte det hjälpte mig just där och då. Utan jag klarar mig ofta bättre själv. Men jag säger ju inte att man inte ska testa psykolog. För att, ja men det gav mig ändå lite tips och lite hur jag ska reagera. Hur jag ska vara när jag får min ångest. Men annars idag mår jag väldigt, väldigt bra faktiskt. Jag får ju fortfarande min ångest. Och speciellt nu när det är så jäkla mörkt ute och man blir deprimerad så, ja. Men jag försöker göra mitt bästa till att liksom hålla humöret uppe och ibland funkar det absolut inte. Jag försöker göra mitt bästa helt enkelt. Hur mår ni? Är allting bra med er? Ni får jättegärna skriva. Min redigerare Alicia har äntligen fixat så att jag kan ha kommentar på mina videos. För jag har inte fattat hur jag gör det innan. Så att nu är det fixat, vilket är så himla skönt. Varför jag tittar där är för att om jag rör bordet lite, så hörs alltihopa. Sen så tar jag faktiskt en sån här från X-Lash. Och tar faktiskt innan jag börjar med mina sminkgrejer. Det här tar jag morgon och kväll. Jag kan länka den här ner i beskrivningen. Om jag skulle gått gymnasiet, vilken linje skulle jag gått i då? Jag skulle gått vård- och omsorgslinjen. Jag kom in på den linjen. Men jag bestämde mig sen för att börja med sociala medier istället. Och jag är så jäkla glad över att jag gjorde det. För att, ja, jag vet faktiskt inte. Det låter jävligt hemskt. Men jag vet inte om jag hade klarat mig att gå i skolan. Om jag helt ärligt hade överlevt det. Så illa var det i skolan. Så att, ja, jag kom in på min linje men valde att inte gå. För att alltså där gick, på den skolan jag skulle börjat på med vård och omsorg, där börjar ju alla, alltså Trelleborg är ju inte så himla stort. Då skulle jag liksom börjat i samma skola som de som har mobbat mig hela livet. Så jag kände bara att nej, det här är inte min grej, det här är inte vad jag vill och vad jag ska göra. Och jag flyttade ju till Stockholm då, dagen efter nian, när jag slutade nian. Så dagen efter så hade jag packat mitt pick och pack, hela mitt rum hade jag packat. Och flyttade till en lägenhet på Östermalm i Stockholm för att jobba. Men dock gick jag ju in i en depression när jag, när jag kom till Stockholm. Och även då filmade jag en serie som hette Sommaren efter nian. Och det var inte lätt, kan jag meddela. Att jag gick in i en depression för att skolan släppte. Jag kom äntligen ut från helvetet. Och sen samtidigt ha en filmteam med sig och bli filmad. Ja, det var absolut inte roligt. Men jag är jävligt glad att det filmades nu i efterhand. Det finns ju inte kvar för dig på SVT Play. Och det försvinner efter ett tag. Men jag är ändå jäkligt glad att jag liksom gjorde den för att bevisa att jag mådde liksom skit och att ibland är allting inte så himla bra. Det är någon som frågar om jag kan göra mer vloggar och det kan jag absolut göra. Jag tycker att det är skitkul och ni får jättegärna skriva under den här videon vad ni vill ha för videos. För att jag gör ju videos för er skull för att ni ska tycka det är kul. Nu hade jag behövt ta bort det här. Ja, det är jättemånga som frågar vad mina sådana hårband är från. Jag kan länka det ner i beskrivningen till er som vill ha hårband. Och jag kan bara säga det att allting jag länkar ner i beskrivningen så här. Det kan vara även julklappstips för att jag vet att det är väldigt många som vill ha det nu. Och ja, det börjar ju närma sig julen liksom.
Och många kanske inte har så himla, men råd att ge så dyra julklappar. Och då kan en sån här liten, men hårband och sånt där vara helt perfekt. Jag älskar det, bästa jag vet. Typ till din syster eller vem du vill, din mamma eller vad som. Så ett julklappstips. Faktiskt, från mig till dig. Jag ska även visa att jag har allting i necessärer. Eftersom att jag inte har plats med det någon annanstans. För att vi får knappt plats med våra kläder. Här har vi concealer. Så ska vi ha den. Och mina borstar är från Hiccup och Kaja. Jag älskar deras borstar. Båda de två. Det är livets live. Om jag kollar upp i viewfinden ibland är det för att jag måste se om det är fokus. För att den tappar fokus lite den här kameran alltså. Och var concealern var ifrån? Den är från Makeup Mecca. Och den här är lite ljusare för att jag vill ha den ljusare just precis under ögonen. Ett tips jag har från mig till er är att jag använder ett setting spray. Jag brukar använda från Kaja, men där funkar också skitbra. Och det är att jag typ tar väldigt, väldigt mycket setting spray hela tiden för att det ska sitta och att allting ska sjunka ihop liksom till ett. Ja, så att väldigt mycket setting spray hela tiden. Hur är relationen mellan dig och Anton? Anton, relationen mellan oss är väldigt, väldigt bra. Vi har ju officiellt precis typ flyttat ihop, vilket är så himla roligt. Och det känns verkligen så himla bra. Och vi får lov att flytta ifrån den här lägenheten i april. Såklart får vi flytta innan, men eftersom jag vill, Anton, ja, han har väl inte så jättemycket att säga om det. Att jag vill gärna bo i detta området som vi bor i nu. Eftersom att det är väldigt, ja, men det är väldigt lugnt här. Och jag trivs att bo lite utanför just nu. På grund av att det är väldigt många som kommer hit väldigt ofta och knackar på och sånt där. Och det är ganska jobbigt ibland. Och därför gillar jag att bo utanför. För att det minskar lite. Alltså jag älskar när ni kommer fram. Men inte när vi är hemma. För hundarna blir ju lock och banana. De går ju, blir ju skitstressade. Och det är ganska jobbigt. Men relationen mellan mig och Anton som frågan var är väldigt, väldigt bra. Det är någon som frågar vad jag använder för bronzer. Jag använder Kaja faktiskt. Nu använder jag Sassy-paletten. För att, ja, jag tycker den är jäkligt, jäkligt bra. Och ljuset är ju knas. Alltså det är sol ena sekunden och andra sekunden är det regn och hagel typ. Och jag är väldigt, väldigt lätt på handen när jag sminkar mig. För att jag vill inte att det ska bli så himla skarpt. Utan mer liksom... jag vill bara ha lite färg liksom. Men vad händer i livet nu? Det är ingen fråga. Men jag tänker att jag kan uppdatera lite vad fasen som händer i livet. Det är faktiskt inte så mycket som händer. Det är ju väldigt mycket nu samarbeten och sånt där. Med Black Week och sånt som ni vet. Och ja, vad ska man säga om det? Alltså det är ju vårt jobb att liksom göra det. Jag tycker det är skitkul att göra sådana samarbeten och tipsa om saker. Men att man ska komma ihåg att man behöver inte alltid köpa allting. Vi bara tipsar, men att man inte behöver liksom köpa liksom bara för att det måste man verkligen inte. Och så här, tänka efter, bara är det verkligen någonting jag behöver det här eller så. Men annars, alltså ja, det finns väl inte så himla mycket att göra nu för tiden. Mer än att liksom vara hemma så mycket det går. Och hålla sig undan från människor och familj och sånt där. Och det är skittråkigt, I know. Jag önskar att situationen var annorlunda och det gör väl nog vi alla. Jag använder nu en edgy palett och där använder jag rouget bara i den här. För att jag tycker det är mycket finare när det är mörkare rouge än det ljusare. Och det var faktiskt så här att vi skulle fira jul med min morfar. Och har ju därför varit väldigt försiktig med att tänka var jag är någonstans och sådär. För vill ju självklart inte vara anledningen till att han blev smittad. Sen så blev det inte av. Han skulle opereras och så vidare. Men det blev inte av med operationen, vilket är skittråkigt. Och därför kommer han inte komma hem till oss. Och ja... Så att jag vet inte riktigt hur julen blir. Om mamma ska jobba och lite sånt där. Men Anton ska i alla fall vara med. Vilket är supermysigt. Och vi har faktiskt firat två jular tillsammans nu. Vilket är så sjukt faktiskt. Jag ska bara veta mina julklappar till Anton. Alltså ni, jag vet inte. Är det kul att jag... Ja, gilla den här videon om ni vill att jag ska vlogga på julafton. För att jag tror verkligen ni vill veta vad Anton
ska få julklapp. Till och med jag, alltså jag vill att det ska vara jul nu för att jag vill att han ska få veta vad han ska få julklapp. En annan sak jag tänkte på också var att för er som kanske är ensamma på julen eller inte firar jul eller någon anledning kanske inte tycker om jul på grund av massa olika anledningar, så är det faktiskt så här att jag som varje år gör en live på julafton eller dagen innan eller sånt här för att jag vill umgås med er också, för er som kanske inte firar jul då och som känner sig ensamma eller har problem med familjen eller sånt där som väldigt många har. Så kom ihåg att du verkligen inte är ensam. Jag är antagligen på Instagram eller TikTok. Så att ja, jag vill med att du ska veta det. Jag tycker jag kommer göra en live för dig som kanske känner dig ensam och så. Så att vi kan prata och bara ha en liten mysig stund på julafton eller innan julafton. Nu ska jag se om vi har fått någon fler frågor. Fler frågor menar jag. Visa gärna alla produkter du använder. I will. Oj, den här är bra. Vad ville du säga till dig själv? Oj, som 17-åring. Nu var det ju bara 2 år sedan. Men, vad jag skulle vilja säga till mig själv då. När, för jag mådde extremt dåligt. Jag har mått extremt dåligt under de 2 åren. På grund av väldigt mycket saker som har hänt. Och väldigt mycket saker som är jobbigt helt enkelt. Så att vad jag skulle säga till mig själv är att allting kommer bli bra till slut. Hur mycket, eller hur omöjligt det än känns nu, så kommer det bli bra. Jag kommer vara lyckligare någonsin. Jag kommer liksom hitta Anton och ja, alltihopa. Så att, och liksom flytta till egen lägenhet, vilket jag trodde var flera mil bort liksom. Men det var så himla nära. Så att jag skulle säga det till mig själv, att allting kommer bli bra och jag är starkare än vad jag tror. Det skulle jag säga. Jag använder en highlighter palette från Colourpop. Jag vet faktiskt inte vad jag beställt den här, men jag ska vara helt ärlig. Den är sjukt bra och jag älskar den där som ni ser. Och helt ärligt, jag gör inte så himla mycket mer. Min sminkrutin, alltså jag är väldigt snabb med mitt smink. Det är mer med ögonbryn nu som är lite knas. Det här ögonbrynet står lite, håren står lite konstigt. So we will fix that. Och först, jag har ett löspuder här från Bare Minerals. Det brukar jag ta. Jag vill ha en lite skarpare kant här. Och det gör jag precis under kökbenet. Hur gör man för att älska sig själv, lever man och sy och allt känns skit? Jag vill bara säga att fy fan vad stark du är. Så jäkla grym är du. Och jag vet exakt hur det känns som att liksom inte orka leva med sig själv och känna att fy fan för mig alltså. Och jag vet att det känns omöjligt när man säger allting kommer bli bra, allting, ni vet. Alltså folk tjatar om det hela tiden, inklusive jag. Att man liksom, ja men, du klarar mer än vad du tror och jag vet själv, det hjälper inte i stunden. Men, jag lovar dig, det blir bättre. Och du kan mer än du tror, du är starkare än vad du tror. Så länge du tror på dig själv och tror på att jag ger mig fan på det här, eller jag klarar det här eller vad som, så kommer det gå. Så det är skitsvårt, alltså det tar väldigt lång tid, alltså. Det är fortfarande människor som absolut inte älskar sig själv och är hur gamla som helst liksom. Men jag tror det bara gäller att, som jag har gett mig fan på typ att bara säga, jag lever en gång. Alltså jag lever verkligen en gång. Och varför ska jag klaga? Varför ska jag, alltså ni förstår vad jag menar. Det är klart man får klaga och det är klart man får tycka saker är jobbigt. Och speciellt om man nu kanske har någonting som trycker ner en och som, ja men man har sjukdom eller vad som helst. Men ni förstår lite vad jag menar. Du klarar mer än du tror i alla fall. Och jag tror på dig. Stenhårt. Vi har fått väldigt mycket frågor om jag och Tess ska fortsätta fortsätta vår podd. Vi försöker i alla fall, heter den. För er som har missat den så finns den fortfarande kvar på Spotify, så man kan fortfarande lyssna på alla avsnitt. Men nej, vi kommer inte fortsätta med podden. Det var typ ett år sedan vi slutade med den nu eller någonting. Och jag och Tess är inte ovänner och vi bråkar inte. Så det handlar ingenting mellan mig och Tess, utan det är bara att podden, vi hade liksom inte tid, det tog väldigt mycket jobb från, det tog väldigt mycket jobb, alltså man anar inte hur mycket tid det tar och hur tufft det är att spela in en podd och speciellt att komma på ämnen hela tiden och inte ha samma. Så podden kommer vi inte fortsätta med, vilket är tråkigt, men samtidigt så kanske det kommer en massa annat kul framöver, vilket jag verkligen ser fram emot. Nu har jag ju lashlift och man kanske inte
Alltså, jag var så jävla dum. Man ska ju inte tvätta ögonbrynen och sånt där på 48 timmar. Men jag gjorde det ändå. För jag badade. Jättedumt. Men jag vill också bara säga och tipsa om Lash Face & Company. Alltså det är där jag gör mina bryn och fransar. Och ni ser ju mina bryn är det sjukaste jag sett. Och mina fransar, nu är det mitt fel att de ser ut som de gör. För att jag blötade dem i vatten igår. Men ja, alltså om ni inte går dit, då har ni missat någonting. Det är faktiskt så här att jag har en rabattkod till er. Det här är inget samarbete med Lash Lift och de där. Utan jag vill bara ge en rabattkod för vi kom fram till det igår. Eller blev det typ av ett samarbete. Jag säger att det är ett samarbete. För att jag har en rabattkod till er. Rabattkoden är NATTIL15 som ger 15% rabatt på ett presentkort. Och där kan man få olika behandlingar. Så jag kan länka hennes Instagram här nere eftersom hemsidan just nu inte fungerar. Så bara skriver man till hennes Insta och skriver hej, jag vill ha presentkort. Och så fixar hon det. Alltså mina fransar när jag har gjort lash lift. Och jag använder en mascara från Makeup Mecca tror jag. Ja, det är därifrån. Jag fick ett prisutskick där för ett tag sedan. Och jag älskar deras produkter. Sådär, jag är ju typ färdig med att sminka mig. Jag sminkar mig verkligen inte mycket. Folk tror att jag använder så mycket smink, men det jag gör verkligen inte det. Alltså jag använder typ ingenting. Ja, jag använder överdrivet mycket setningsspray, för det är det bästa jag vet. Hur vet man att man träffar den rätta killen? Hur vet man? Men det är väl att han behandlar dig som du förtjänar. Liksom, alltså det vet man. Alltså så här, man känner det typ i hela kroppen. Att han liksom, han trycker inte ner dig. Han trycker inte ner dina känslor. Du får lov att göra vad du vill. Det är klart att man kan sätta begränsningar på ett förhållande. Alltså det har ju jag och Anton också. Med vissa saker han inte tycker om och vissa saker jag inte tycker om och sådär. Men du ska aldrig hindra någon för att göra någonting. Och som sagt, man känner det verkligen. Så om han behandlar dig dåligt eller trycker ner dig eller får dig bli förminskad eller får dig att känna dig mindre värd, då är han fan ingenting att ha. Han ska ge dig hela sin värld och behandla dig som en prinsessa typ. Så länge han behandlar dig bra och så som du förtjänar, så är han bra för dig. Annars kan du kasta han i sjön. Det var någon som frågade, hur blir man mer motiverad till allt? Ja du. I dessa tiderna vet jag knappt. Alltså, det jag blir motiverad av det är att pynta lägenheten. Alltså det är det bästa jag vet. Som att julpynta, men ni ser ju, alltså här borta. Jag går crazy loco på det där. Ja, jag vet inte. Alltså, det är väl mer som jag ger mig fan på att jag ska göra vissa saker. Det är som att idag kanske inte var skittaggad på att filma liksom. Men sen när jag väl har fått det gjort, då är jag så jävla stolt över mig själv. Det är bara till att göra. Och sen när det är gjort så kommer du vara så stolt. Det är jag tror att jag blir motiverad av. Och självklart också att ni tittar på mina videos. Jag jobbar ju med sociala medier. Och att ni liksom är så himla stöttande och att ni vill se vad jag gör och alltihopa. Usch, nu får ni se mitt naturliga hår. Alltså jag tycker det är så jävla fult. Alltså ni anar att jag hatar det. Men jag tänker att det var allting för den här videon. Jag vet inte hur lång den här blev. Ni har fått se hur jag sminkar mig. Det är inte mer så. Jag sminkar mig inte mer så här. Så att ja. Ni får helt enkelt ha det bästa i hela världen. Och så ses vi snart igen, kan jag äntligen säga att vi gör. För att ja. Det är så jävla kul att äntligen få börja med YouTube, vilket är awesome. Ni får ha det bäst tills vi ses i nästa video. Puss och kram, I love you. Bye!